i vintras så skrev jag en vals. Jag ville göra den som till... Jag tänkte på sommaren i Tornedalen och hur fint det kunde vara där. Speciellt på kvällarna så där. Men jag tänkte jag beskriver den i min låt lite grann. Och den fick heta Sommarkväll i byn. Oj, vad det är kul att spela dragt. Man blir ju så glad hela tiden. Det är bara så, yes! Snart är det fredag. Är det lika, hoppas det är lika kul att lyssna också. Vi måste ju ta en riktig polka, en rivare på det här, va?